i första matchen. Det var helt fantastiskt. Kommer Eriksson. Och den där sitter och det är 1-0 Katrineholm. Får fram den där till Hellqvist. Och den där är farligt i straffområdet och det är mål utav Alexander Strand. 2-0 Katrineholm. Hela till Örebro. Hörna Jönköping. Davidsson. Och den där Vilken. Sitter inne. Taket det är reducerat. Jag har aldrig sett han få på mål. Har ju vilken indianer av Robin Hellqvist. Nu avbryter jag mig själv och ser vart Emil Nordström tar vägen. Med det här och han sätter upp den i bort och det är kvitterat. Det här kontrispelet väldigt bra faktiskt tycker jag. Bara att de inte har kommit till avslut. Här är det öppet för Niklas Eriksson. Och det blir hörna av den. Det är jättenära ett ledningsmål. Prata om. Nej, det var väl när de åkte ihop där i början av halvleken. Så det tog inte mer 20-25 sekunder innan spelet var igång. Davidsson och det där är jättefarligt. Brant och Lisell med sig. Släpper till Lisell. Som spelar tillbaka fint. Och där är det straff. Okej. Okay. Den ser inte jag. Nej, jag såg med såna här bild, man får kalla det en billig straff. Nu har jag satt en nivå som man måste hålla. Nu måste ju i princip varenda liten touch i. Och Löfqvist klarar! Och returen! Och så är det stökigt. Ja, vad händer där? Det ser ut. Och nämligen inte bokförts någon utvisning i matchprotokollet. Vi ska se vad som händer här först. Och det där är ju faktiskt ett jätteläge. Och Westerdahl har den. Ja, han har den där. Ja, slår du den typen av felpassningar när du inte är pressad? Ja, precis då. Farligt där! Och det är mål. Det är 3-2 Katrineholm. Fram. Fördel av boll. Går igenom hela vägen Oskar Davidsson! Och han gör mål där. Vilket mål utav Oskar Davidsson! Det är årets mål för Jönköping Bandy. Det är för försiktigt för hemmalaget. Man utmanar inte riktigt, säger jag precis som Robin Hellqvist bryter fram med full fart och Robin Hellqvist gör så när 4-3 Johansson. Inspelet, avslutet och det där är farligt och det är mål. Jönköping leder 4-3. Gustav Doktare utmanar, kommer långt. Gustav Doktare sätter ut det där fint och det är inte mål. Räddning av Hellqvist igen. Ja, verkligen. Sundberg hinner upp och då kan det bli ett farligt läge här för Gustav Doktare. Rakt i händerna på Löfqvist, tappar returen och det är mål. Det är kvitterat. Doktare. Bryter sig igenom Linus Doktare, vilken aktion. Kommer ett avslut. Returen håller Löfqvist. Vilken dubbla, ja, han släpper retur som. Och det känns som att det öppnar upp sig här. Doktare är fri, Doktare. Gör inte mål! Vilken räddning jag ska. Kan man sköta själva. Hörnan kommer där. Doktare! Och det är mål! Det är 5-4 Katrineholm i 89:e minuten. Slutar. Tex. Nytt skottförsök. Farligt framför mål. Rensas. Nytt försök och där är det avgjort. Det är 6-4 Katrineholm.